Hej och välkomna till ett nytt pussel. Det här var en av de längsta banorna i världshistorien. Nej, banorna, vi har ju klarat av banan. Ja. Vi ska föra över någonting hit. Jag gissar att zombies ska hit. Eller något. Jag testar. Zombie. Block of gold. Wow, vad hände där? Jag vet inte. Inte ett skit, säg. Inte ett skit. Testa en... två villagers. Du... Jaha, det var reset jag tryckte på. Det var inte... var tog den knappen vägen, liksom? Knappen står där uppe. Är det uppe? Jag ser inte den. Där kom den. Hur kom den? Jag vet inte. Bara, nu försvann de. Sådär, och nu kom det två zombies där. Ja, men vad vill de att vi ska göra? Jag vet inte. Jag vet inte, Whippet. Vill de ha över alla? Och sen så här då, ska vi se. Bara... Tryckte du på knappen, eller? Ja. Här. Ta två villagers då. Jaha, mina block försvinner när du stoppar in dem där och trycker på knappen. Ja. Ha. Jaha. Den är lite trög. Vänta nu, får se vad du stoppar på de här blocken. Select villager. Ja. Select zombie. Men jag skulle vilja veta hur man... Ta två stycken som... Ta två villager... Jag tar två villager. Alltså. Det hände inget då. Du gjorde inte det? Nej. Men på hur... På båda sidan och lysa eller något. Hur fick vi över dem där från första början då? Jag vet inte. Jag kan resetta kanske. Ja, det tycker jag du ska göra. För just nu händer det inte ett skit. Okej, hej då. Vad händer ifall du tar en av varje först då? Se, först. Ja, de har inte resettats. Ja, här, jag tryck på reset då. Hallå! Det är... Wow! Vad gjorde du nu? Jag läste en kommentar som sa att man skulle skriva slash game mode 1. Ja, men du! Varför? Jag vet inte. Så jävla onödigt, nu sitter vi fast här inne. Vänta. Det är något som tickar. Är det för att vi försökt fuska? This is me being serious. This is my serious room. This table is the most serious table I could make. And believe me, I tried a lot of tables. That makes this room the most serious one in the entirety of Diversity 2. You know why you're here. You just try to switch to creative mode to cheat your way past a puzzle at the risk of breaking the map. I gave you more than enough hints. You have no reason not to beat this legit. As punishment, you will rot in this room for 1 minute. Don't try to pull something like that again. Or you will return to this room, you stupid fuck. Så. Så, trevligt. Så. Ah. Det var roligt. Det var inte så roligt så, faktiskt. Så, men kolla, nu är de tillbaka. Ja, ah, trevligt. Ta en och ta det då. En av varje. Check. Jag tror att... Det ska aldrig vara... Ah, jag är lite osäker faktiskt. Ta en utav varje igen då. Jag har ingen aning hur det här funkar. Har vi ingen bok? Ja, vi får hinta då kanske. Vi har ju hints vi kan använda. Ja, nu flyttar de tillbaka. När jag tog en av varje. Det gjorde de, ja. Ja. Ja, det var ju jävligt korkat. Så, men vi kan börja med en av varje i alla fall. Ja. Men jag undrar om det är så att det inte får vara tomt på någon sida, eller? Ja, att villagers på ena och zombies på andra, kanske. Ja. Så.
Och sen så kör jag två zombies. Mm. Och då blir det ju tomt. För nu, det enda skillnaden nu är att det kommer komma en zombie där. Och en, han zombie kommer gå över från ena sidan till den andra. Och den andra zombien kommer gå över från ena. Jag tror att de vill att vi ska flytta alla de här till den här sidan. Yes. Och det enda som hände nu var att... Ingenting. Ingenting. Så... Vi flyttar... Två villagers. Ja, det blir samma sak. Ja, det är sant. Men du, man kan väl lägga in en åt gången? Nej, det kanske man inte kan. Det kan vi testa. Det tror jag inte, men... Nej, för att då vet ju inte vilket håll den ska gå ifrån. Jag tror kanske inte att vi ska börja med en av varje. Nej, jag tar huset. Och nu kom de fan tillbaka snabbt. Du. Ja, det var bra det. Nu tar vi två utan den här. Jag vet inte vad det var. Men, nu tryckte jag inte ens på en knapp, men det går bra det med. Fan vad avancerad kartas. Ja. Och sen att bara... köra två zombies eller? Wow! Oj, jävlar! Det där är inte bra. Det där var inte rätt. Nej, det där var uppenbarligen jävligt fel. Reset fort! Vi börjar med två zombies då. Ja. Så det får aldrig vara mer zombies än villagers. Jaha, det får aldrig vara mer zombies än villagers och alla ska över på andra sidan. Varför är det bara två villagers? Nej, det är nog... Oj, jag kunde hoppa över. Ja, varför är det bara två villagers? Nej, det är tre. Det är tre. Okay. Det är tre. Ta två villagers då. Ending. Det gjorde du inte, nej. Nej. Hint. Nej, jag gjorde precis! Cancel. At no point can zombies outnumber villagers at any given site. You must transport at least one mob. Ah, då kan man köra en mob. Ja. At least one mob and not more than two per turn. Ja. Då kan man köra en i taget också. Ja, resetta då. Här då! Då kan vi ta en zombie kanske? Ja. Och sen tar vi två villagers. Nej, det funkar inte, nej. Så, då är en zombie. Ja. Och en... En som... En vill... Nej, för jävla pussel. Jag tar en villager nu då. Ja, då hade vi kunnat ta en av varje från början. Det var ju precis så vi gjorde. Ja. Det här borde ju vara skitenkelt egentligen. Ja, men man ska orka tänka också. Två. Jag fattar inte. Det borde ju bara vara flytta över två zombies. Flytta över två villagers. Flytta över en villager. Jo, fast trycker på flytta så försvinner ju då en från vänster och en från höger och byter plats bara. Ja. Ja, det gör det. Fan, har vi testat? Vi kan inte börja med en villager, för då blir de ju dödade. Och vi kan inte börja med en eller två villager. Vi måste börja med en zombie, två zombies, eller en av varje. Ja. Då börjar vi med två zombies. Det har vi gjort en gång, känner jag på mig. Ja. Så. Det tar ju sån tid också. Va? Nej, men just det här transportsträckan. Ja, sen tar vi två stycken villagers. Yes. Kom igen då, Bosse. Är den laggig eller vad händer liksom? Eller är det bara att den inte vill?
Den ville inte flytta över villagerna. Nej. Hint! Start by sending two zombies over first. Det gjorde vi! And then send one back. Ja, alltså är det en av varje. Nu. Jaha! Jaha! Den vill inte för att... den vill inte för att det var fel, eller vadå? Nej, det ska inte ha någon betydelse. Nej, ta bara en zombie. Fast... Då byter zombiesarna plats. Satte du in en zombie nu, eller? Ja. Och då kan vi ta en villager. Ja, vet du varför de byter plats? Nej. Därför den skickar alltid över från den sidan som har mest. Mm. Men då tar jag en villager. Ja, fast... Ja. Det skulle du inte gjort. Ja, okej. Okay. Och sen får vi köra en zombie. Ja, det blir fel. För då kommer det... Då blir det mer zombies på den här sidan. Ja. Kan man inte bara ta en villager och en zombie då? En zombie, och en villager. För då flyttas de härifrån. Ja. Till andra sidan. Det borde de göra i alla fall. Nej, de åker tillbaka då. Nej, det ska de inte göra. Ja, fast det gör de. Det gör de, ja. Jag fattar inte. Ja, det tar lite lång tid för dem att transportera faktiskt. Man vill ju att det ska gå så här. Insta. Ska vi ta två villagers? Funkar ju. Två villagers funkar ju inte. Varför funkar inte det då? Ta nu och vi skulle ju trycka tillbaka en zombie, sa han ju. Ja. Yeah. Tryck tillbaka en zombie och en villager. Är det, testade vi det förresten? Jag vet inte. Tryck på en zombie och en villager. Ja, jag gjorde det. Det händer inget. Gjorde du det nu? Ja. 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 Hint. I moved most of them for you. If you don't can figure it out, at this point you don't deserve to pass. Vad gjorde du nu? Jag förde över en zombie, men... Ja, då får du väl föra över två zombies då. Då. Så! Yay, vi klarade! Yay! Ah, fy fan, vad dåligt! Ja, det var vi dåliga faktiskt. Ja, det var vi dåliga. Det var vi jävligt dåliga. Kom igen då, var klar nu! Var klar! Ah! Ännu mera pusselmappar! Är de allvarliga eller? Jaha. Orange portal. Blue portal. Jaha, det är sånt här. Okej, jag tryck på orange. Vad, du tryckte ju på den precis. Ja. Trycker vi på den då. Vad fan? Hur kom du in här? Jag tryckte på en knapp. Ja, man dödar av dem. Ja. Men. Jaha. Wow, wow! Jag gick in i fåret. Wow! Jaha, det är som portal helt enkelt. Nej, har nog gått in i fel hål, tror jag. Ja, så då dödar vi den. Nej, inte döda. Jag är på väg tillbaka här nu. Så. Nej, du dödade fel. Ja, men nu kommer jag i ett annat rum. Så. Nej. Jo, så. Och sen... Hur kom du in i ett annat rum? Jag bytte bara portal. Nu får du stanna där. Okay. Nej, men du, Bosse, Lasse, inte slä... Hej då. Så.
Här ska... Japp! Vad är det? Här ska du. Varför det? Därför jag säger så. Nej. Så, och sen trycker du här uppe. Så. Så, och så går du igenom. Så. Och så går vi här. Ja. Yes. Och sen får vi en blue portal gun. Ja. Jaha. Ta den då för fan. Så. Fick du den? Ja. Jag fick den inte. Nej. Kom. Hur fick du den då? Ja, den... Ah, jag fick den! Ja, då fick inte jag den. What do you think it does? Kom. What do you think it does? Här ska du skjuta. Ja. Nej, det ska jag inte. Jo, det ska du. Nej, här... Vi måste... Varför ska du inte skjuta här? Ja, vart är knappen? Ja, men skjut bara. Så, tomte. Okay. Har du aldrig spelat Portal, eller? Nej. Okay. Vad är det för spel? Och sen kan du skjuta... Där. Ja, här har du råd. Kom här. Orange portal gun. Då kör jag orange. Så. Nej, men vad fan? Nu blir jag av med den. Ja. Ja. Tryck orange där inne nu då. Ja, men du. Det var inte så jävla snorkig. Woho! Kan jag få... Tack. Don't leave without your single generator. Ja, men det... Var wow! Att, det var för att jag hade items. Jaha, okej. Okay. Ja, ah, det är bara orange. Ja, ah, men du... Ja, men du, hur fan lyckas du? Du hoppar rätt in i jädra äpplet. Varför har du båda grejerna nu för? Därför jag förtjänar dem. Kan jag få tack? Du förtjänar ingenting. Orange. Fan, vad coolt de har gjort det här alltså. Mm. Kom igen nu då. Ja, akta dig nu då. Oh. Okej. Okay. Är det ett tapper tror du? Oh, hopp! Wow! Ja, nu ska vi sätta orange här. Upp. Och så sätter du blå där. Sås. Trycka knappen. Trycka knappen. Det var fan den roligaste passlet hittills, ska jag säga. Kan det vara... Är det bara hoppa ner, tror du? Eller? Ja, ja, och vänta innan du hoppar ner. Aj. Ah, nu vet jag. Hej då. Ja, kom här, eller? Man får alltså inte sätta dem på brunt? Ja. Nej. Precis som i Portal. Okej. Okay. Wow. Här var det... Ska vi in i hålet där, eller? Jag antar det. Sätt i taket där då. Ja, det kan jag. Kommer du ner i hålet? Vänta, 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 innan du hoppar ner. Kan du komma ut på något sätt? Ja. Ja, okej. Okay. Ska jag hoppa med, eller? Ja, om du vill. Ja, det vill jag. Okay. Jaha, vi kan inte komma ner här. Vi testar så här då. Vojne, vojne. Fast frågan är om det var hit vi skulle då. Är orange farligt eller vad tror du? Jag skulle inte hoppat ner om jag var dig. Men du, jag tror inte att vi ska hit först för att... Ja, det var farligt. Okej, hej då. Nu ska vi se, det här är alltså orange portal gun. Och det här är blå portal gun. Och... Blå. Vad är det nu? Testa skjuta här. Där var det stängt, okej. Där uppe. Där satt jag en pil. Kan du hoppa över till den där röda grejen där, eller? Nej. Hoppa, sa jag ju. Gör så här då. Så kan du komma upp. Oh, hopp. Nej, men du. Ja, men du gick seriöst in i den. Du kan ju inte, kan du vänta tills jag är klar med grejen, eller?
Och hopp! Så kan man... Shit, vad många sådana här grejer då. Jag antar att vi inte ska ner där. Upp i taket. Nej, inte här utan. Ja. Kan du... Där är ett tak. Ja, det var där vi kom ifrån. Är du säker? Ja. Ja, coolt. Kan du dra in till? Gick du in åt fel håll? Ja, men okej, jag får backa igen. Samma håll igen. Ah! Vänta, jag sätter den närmare. Vänta då. Vänta, jag sätter den närmare. Så. Okej. Det är till vänster. Klar. Bra där. Hallå du! Hallå där, köp blåbär, kusin, vitamin. Wow, ännu en till sån här. Ja. Så. Här är de på. Ja, så kan man tycka. Okej, det var inte så. Man ska backa in till det. Så. Och så en till. Ja, men kom igen! Hur många bussar finns det i Busseland? 37 783 och 50. Nej. Oh. Hopp. Höger skulle du trycka. Okej. Och en till. Såklart. Det var inte pussel, det här var bara störigt. Det här är ju bara dumt. Jag antar att jag ska trycka fram nu eftersom jag tryckt vänster, höger och allt överallt. Bakåt. Ja. Sådär. Tryck på knappen. Du får äran. Yay! Och så hoppar vi ner. Was! Och så är vi... Då har vi breakat en sån glas. En! Har vi breakat en då? Ja. Yeah. Nej, men skärpning. Ska vi verkligen breaka två till? Ja. Nej, men du, Bosse. Det finns för inte så många år. Det finns. Den här kan vi ta, till exempel. Så. Nu var det den här bussen. Ja, det var där vi inte skulle börja med, eller hur var det? Ja, fast vi börjar inte med den. Ser du någonstans man kan ta sig härifrån? Nej. Jag har ingenstans som det finns vita grejer på. Kan du lobba en portal på en platå där? Det skulle man kanske kunna göra. Och hopp. Och hopp. Så. Jag sätter orange här. Yay. Men. More of the same. More of the same. Jag får inte. Så. Får inte upp dig. Aj! Hoppar jag tillbaks, vad är det? Och så en orange till. Hopp. Träffa? Nej. Nu. No. Och hopp. Så. Ah! Vi fejkar till det så jag träffar den där borta, tror jag. Försvann den blå? Nej. Se till. Om den försvinner... Jag tror inte den vill att vi ska skjuta så långt faktiskt. Nej, jag kör. Honest. Nu! Yes! Säker på att man ska kunna fuska till den. Alltså pilarna är lite... Den,
Den fastnar liksom här i luften. Ja, det är därför jag har fnissat lite när du har skjutit, för det ser ut som du skjuter en meter. den fastnar i luften framför mig. Ja, men du. Så. Okej. Woho! Så, tack. Yes. Vill du ha äran? Ja, ryck i den då. Yay! Sitter på den. Jaha. Nu då. Ah! Men du... Ha! Men du... Ja? Varför kom det ingenstans? Boom! Nu så. Sprängdes den. Jordan, gick det sönder nu? Ja. Om jag hoppar ner den försvinner alla mina saker då? Jag vet inte, jag hoppas inte. Hejdå! Blups. Nej, jag har dem på mig. Jag såg ett rum som vi inte har varit i och det var glas där. Här. Ja, hur kom vi över där då? Du får TP. Wow! Sin. Sätt oss först uppe på stora blocket. Päron. Ja? Det är enklare om du skjuter uppifrån. Ja. Skelugde fanskap. Så. Hopp. Vadå skelugd? Ja, ditt skin är ju då. Jaha. Vart är glaset då? Här är den. Det var nog inte alls mycket lättare att skjuta uppifrån faktiskt. Ja, härifrån kan du nog träffa. Från sidan är det nog lättare. Där! Så gör man. Aj! Ja. Hupp! Hupp. Jaha. Ja, det var så enkelt. Oj. Nice! Nu ska vi se. Nu ska vi bara komma tillbaka och så kan man göra så. Ja. Okej. Hopp. Ja, du står ju fan i vägen också alltså. Jag gjorde en whippit. Sådär! Ah! Hej upp! Du har ju satt fåret fel! Nej, jag har satt det så att jag kommer... Nu får du ett nytt får, så. Ja, men... Du har orange får också. Ja, tack. Den är... Tryck på den jäkla knappen nu då. Okej. Okay. Tryck då. Woho! Woho! Ja! Ja! Äntligen! Vi är klara! Nej, det här var pain in hela skärten och så... Ja, oh, in das ass. Das ass. Akta! Wow! Där kom den! Sådär, då har vi 1, 2, 3, 4 banor kvar. Det är korrekt. Mm. Så vi får se vad som dyker upp nästa gång det blir Diversity 2. Yes! Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi i nästa avsnitt. Jajamensan, glöm inte att tumma upp avsnittet. Du är så jävla irriterande alltså. Glöm inte att tumma upp avsnittet och prenumerera ifall ni är nya tittare. Nya, så ses tittare. Vi i nästa avsnitt. Välkommen till nyaste nya tittaren. Wow. Ja. Okay. Hej då! Hej!